Hello, sunrise. Frukost och dags för Mallis. 4:41. We are going to Spain. Bergsgeten. Vi har tagit typ 700 höjd ungefär. Vi startar i hamnen som vi bor i, Portesojer. Nu är vi på Koldesojer och har en liten pitstop för jag vill dra åt mina skor lite. Så nu ska vi göra kortrundan för veckan för att vi är inte riktigt värmeacklimatiserade. Bara typ 1 av 7000 höjdmeter. 1 av 7000. Nej, 1 och 2 bara. 1 och 2. Det är ganska lite. Nu ska vi ner på Lågland. Ner mot Palma. Lågland. Vi kan se. Palma, det är Mallorca. Ja, det var det. Vad är det? Det är det finaste stället vi har åkt på hittills. Ja, det var nice. Ja. Nu är vi min favoritfyr. Deja. Deja. Okej, det är torsdag. Vi ska ut på den sista långturen här. Vi ska köra Selva-rundan. 100 km ungefär. 2000 höjd. Vi startar 8:50. Då får ni hänga med. Let's go. Let's go. Drinking with a view. Ska du bara filma sådär? Kan du säga någonting i alla fall? Vi ska köra El Grande finale nu. Sista passet. 2000 höjd. Upp piggen, ner Sakalobra, upp Sakalobra, ner piggen, intervallet. Lite lagom mosig här klockan 6 någonting på morgonen. Sista passet börjar med, klockan är typ 7 nu. Ska börja med ungefär en mil lutning. Här står det 915. 14 km, 6% lutning, tröskel. Nice. Det blir nice. Ska jag dra igång nu? Nu då Lin, vart är vi? Stigning nummer 5. Vi är på västkusten.
bäst just. Nummer 5. Jag tror att den sa 7 kilometer nu. 7 kilometer stigning. Så. Syns på toppen. Tagit topp nummer 6. Eskrau, 330 meter över havet. De är där nere. Vilken stigning? 6 av 10. 6 av 10. Sista på kusten, sen ska vi in i bergen. Ja. Stigning 7. On the top. Uff, det var en tuff stigning. Det var gott. 8 stigningar gjorde av 10. Nu ska vi käka. Det här blir perfekt. Lite hamnade på det här. Sen ska vi hem till poolen. Ingen har dragit en nödgäll ännu. Nej, jag har tagit en gäll. Har du? Jag smög tog. Varför? Jag smög tog en utför. Nej, det var nog snyggt. Man vet när någon börjar prassla med gäll så vet man att nu är de sliriga. Jag tänkte förebyggande syfte. Det är gäll du skulle visa att det är gjort. Ja. Att då skulle jag passa på att trycka på. Ja. Hamburgesa. Muy bien. It's going in. Oj, det var lite. Stigning nummer 9. Den sista. Vi trodde att vi kunde köpa vatten här. Nere i byn, men det har stängt överallt. Men nu ligger man lite risigt till här ett tag. Ja, ska nog gå. Nu sitter vi här, laddar inför sista stigningen. Vi har långburk innan. Och nu har värmen slagit. Men jag skulle tippa att vi är tillbaka. Vi är hemma på 45 minuter. Jo. Värmbacken tar minst 2 timmar för mig i den här formen. Vi ses på toppen. 5 minuter efter förra klippet. Åtta, fyra, fyra. Fint är det på toppen. Och kolla ut över. Ser den. Kolla ut över Frösön. En bil där. Alltså det är inte nådig lutning ner här att krascha i. Kolla, där ligger sikt. Nu ska vi bara utförs hela vägen dit ner. Japp. Yep. Mil utför typ. Det blir bra. Som på plats. Okej, nu ska vi väl avsluta det här, hela resan och klippen vi har fått ihop som kanske blir till en vlogg. Det har varit bra vecka här. Good week. Vi har fått bra många mil.